Kajsa, gäller det att hitta ett jobb också. Vad var det som hände egentligen? Jo, det här. Det är första gången du är här på Arbetsförmedlingen, Kajsa. Mm, det är det. Jag gick ut gymnasiet nu och tog studenten alldeles nyss. Jag gick el-teleteknisk. Jaha, har du börjat söka några jobb inom det området? Jag vet inte riktigt hur man gör det. Du har aldrig prövat det förut? Nej. Nej, då har vi ett bra sätt att hjälpa dig. Jaha. Du kan vara med i vår jobbklubb. Mm-hmm. Då ingår du i en grupp på 5-8 personer som träffas här på förmedlingen varje dag. Man tar fram lämpliga jobb och tillsammans med en platsförmedlare tränar man det här att söka jobb så bra som möjligt. Man tränar telefonkontakter med arbetsgivare, att skriva ett brev så bra som möjligt och att förbereda intervjun. Sedan går man ut då på några intervjuer och kommer tillbaka och diskuterar de erfarenheter man har fått. Arbetsförmedlingen öppnar dörren till din framtid. Lilla fröken, jag har använt mig av den här banken i 36 år och 4 månader. Och nu har någon här, jag säger någon, varit och tullat på räntan. Snälla lilla herre. Ja, låter mig inte luras. Jag har kontroll på varenda öre. Från och med 1 april så gäller nya regler. Varsågod. Det kommer att dras 30% preliminär skatt på ränta redan vid utbetalningen. Jean, till börsen. Den nya regeln gäller även aktieutdelningar. I höstens val väger alla röster lika tungt. Svenskar bosatta utomlands måste ansöka om att få rösta. Blankett kan beställas från Riksskatteverket, svenska ambassader och konsulat. Senast den 3 juni måste ansökan vara hos Riksskatteverket. Påminn släkt och vänner utomlands. I valet kan varje röst bli avgörande. Visst har vi längtat efter sommaren. Härliga dagar på stranden eller i solstolen. Stek dig nu, betala senare. Priset: tidigt åldrad hud, risk för ögonskador, men framför allt malignt melanom, en allvarlig form av hudcancer orsakad av UV-strålning. Lär dig sola på rätt sätt, då minskar du riskerna. Var uppmärksam på hudförändringar. Malignt melanom kan i regel botas om den upptäcks i tid. Mer information får du i broschyren Stek dig nu, betala senare. Du får den på närmaste apotek eller om du går i skolan hos skolsköterskan. Du som vistas i naturen, elda aldrig direkt på en klipphäll. Hällen spricker sönder och det blir fula sår som aldrig läker. Ta med en utegrill så räddar du klipporna. Dessutom är det ofta eldningsförbud på sommaren och då är all eldning direkt på marken förbjuden. Allemansrätten är en frihet under ansvar.